Shot through the heart, and you're too late, darling. You give love a bad name. Okej, jag är redo! Nu ska jag presentera en tuff och enstart typ. Han är mera känd som cowboy smurf. Och med lass och boots och häst trivs han faktiskt allra bäst. Han är oslagbar, vår cowboy smurf. Är du snabb och svår att slå? Är han snabbare ändå? Se upp för Mr. Cowboy smurf. Han är på väg mot solnedgång och natten den är lång. Här kommer Mr. Cowboy smurf. Hoppas inte kommer någon stubbe här i vägen för då flyger jag åt helvete. Låt mig presentera mig själv. Jag är Cowboy Smurf, tuffare än tåget.